Då var första böckarna i hamn, berätta. Ja, så jäkla skönt rent ut sagt. CC-guld hemma, kanon. En turnering där, svenska lag alltid favoriter. Så att det krävs ganska mycket för att man ska ta hem det tycker jag. Starkt, väldigt starkt att måste vinna. Det är inte längre så att svenska lag vinner lätta matcher. Nej, och det är väl kul för sporten tycker jag. Så att, jag tycker att hela turnén har varit hyfsat bra underhållning för Sverige också. Så att, det är bra innebandy som spelas, bra lag. Det var en ganska fysisk match. Ja, det var det nog. Det har blivit ganska många möten mot klass i senaste tiden. Så att det blir lite prestige liksom. Och så lite extra krydda med att det är en final också. Så att känns kanon att vinna. Och hur var egna insatsen? Nej, jag gör ingen speciellt bra final. Jag tycker inte det. Men samtidigt så är det skitsamma. Det enda som betyder någonting är att vinna guld liksom. Och passning till alla andra där ute. Det är bara guld det handlar om. Man ska inte göra massa poäng borta. Det är klart man kan göra mycket poäng, men det är inte det handlar om. I en seriematch i november liksom. Det är inte det, man ska samla på titlar. Och ungdomarna måste träna hårt och bli bättre. Vi kan inte bara vara Storvreta och Falun som vinner hela tiden. Det är en liten passning. Jag tycker att alla där ute måste höja sig. Det handlar om att vinna bokaler. Tillbaka till dagens match. Iglarna, vad säger man? Att de ens är här är ju kanon. Vi är så bortskämda i Storvreta med att ha Iglarna med oss. Det är fantastiskt. Nu är dryga veckan sen. Vänta, Pixbo. Ja, men det är skitsamma. På riktigt, det är skitsamma. Det är klart, den dagen kommer också. Men nu ska vi njuta och vi ska fira. Och så, ja, sen blir det serie igen. Men det blir fint det också. Det blir bra det också. Då får jag tacka så mycket. Tack.